Ja, men jag och två äkta gotlänningar, Babben och Erika, önskar er en alldeles härlig midsommar från deras ö. Ja. Vi har det från oss till er alla. En glad riktigt midsommar. Glad midsommar. Glad midsommar. Ja. Medan spelmännen, gutebergarna, färdas helt traditionsenligt med häst och vagn till platsen här bakom mig där midsommarstången ska resas, så vill jag hälsa er varmt, varmt välkomna till Gotland och midsommarfirandet i Visby. Den här dagen, den är en av svenskarnas absoluta favorithögtider. Men varför är den så speciell? Varför firar vi midsommar och varför alla dessa traditioner? Det ska vi försöka ta reda på idag. Massa sköna gäster kommer jag att ha med mig och jag är både stolt och väldigt glad att en av mina absolut musikaliska favoriter, Erik Gadd, sitter här och ska förgylla den här kvällen med sin musik och dessutom dela med sig av sitt Gotland, precis som öns egen Babben Larsson kommer att göra lite senare. Och du, Erik Thurssell, du har träffat en massa folk för att höra vad de tycker om det här med midsommar egentligen och hur de har upplevt den. Precis, jag har bland annat träffat några som ska fira midsommar för första gången och det ska bli väldigt spännande. Ja. Och nu när spelmännen är på väg till sin plats så vill de ha din hjälp. Jag ska nämligen löva en majstång och jag kan inte hålla mig längre nu. Nej, då får du ge dig av. Tack. Och nu ska vi äntligen löva den här majstången, eller heter det midsommarstången? Vilket är det egentligen, Eivor? Nej, men vi, jag tror vi på Gotland säger inte majastången, eller att vi ska maja stången, utan vi säger midsommarstång. Ja, men det låter jättebra. Ja. Du, vad är det för gäng som vi har med oss här bakom? De är ju väldigt fina, de här. Ja, visst är de. Det är gutebälgarna som är våra musiker i Visby Folkdans Gille. Ska vi dra igång med lövningen då, tycker ni? Ja! Då gör vi det. Och jag måste bara kolla, hur länge har den här traditionen pågått? Traditionen kom till Sverige på medeltiden. Den kom ifrån Tyskland, tror jag, från början. Och sen är det ju det att sen när den har lövats färdigt, då har man två kransar. Ja. Som man, och förr i världen, då dansade små flickor inne i den här ringen och dansade igenom den. Vad tycker ni att man ska ha för danser till, runt den här stången sen när den är uppe? Ja, små grodorna har vi och varje år och reven raskar över isen. Alltså även isen kan funka? Ja, även på sommaren. Även på sommaren. Men är små grodorna, skulle du säga, att det är den största hitten runt midsommarstången? Ja, det är väl en av de största, tror jag. Ja. Vilken låt tycker du själv passar bäst att dansa runt till på en sån här? Midsommarhambo till exempel. Ja. Och, blir det någon dans idag runt stången, tror du? Jag tror det. Ja. Blir det hambo eller vad blir det? Jag tror det blir en hambo. Ja. Och det kanske blir smågrodorna också. Ja, det hoppas vi verkligen att det blir. Vad kul. Då ska vi se hur det går. Här är själva botten nu här, och då står ni står mest och håller här. Vi jobbar oss upp här nu, ska vi se. Hänger vi med hela vägen upp? Det är fantastiskt fina eklöv som vi har här. Och här kommer vi upp till själva krysset nu. Är det några problem just här? Ja, det hänger löv här under. Det är problem under. Här har du löv. Är det viktigt att man lövar baksidan ja, också? Ja, det är lika viktigt som ovansidan. Alltså framsidan, baksidan är också viktig. Ska se, här ser man liksom majstången nu upp och ner på något sätt här. Och det gäller att man får undersidan bra också, man faktiskt, så man inte får den i huvudet. En alldeles, alldeles äkta midsommarstång. Och det vi behöver är ju en midsommarkrans också. Jag ska få hjälp att göra en, för jag är faktiskt alldeles usel på just det. Hedda och Siri, är ni bra på att binda midsommarkransar? Ganska. Sådär. Ja, men ni har börjat här. Vem har gjort den? Jag. Vad är största utmaningen? Jag kanske ska fråga dig, Siri. Vad är svårast? Det är nog ändå att få till rätt storlek på kransen så att den ska passa. Ja, det är det svåraste. Och Hedda då? Jag tycker att det svåraste är när man liksom har gjort massa och sen vet man inte vart man ska ha det. Alltså att det blir liksom för mycket? Ja. Mm. Då får man kanske plocka lite och sätta på andra sidor där. Ja. Ja.
Ja, massor att lära. Och Johanna, varför binder man en midsommarkrans? För att förr i tiden så gjorde man det för att flickorna band till pojkarna för att man skulle visa att man hörde ihop. Ah. Komma från bondesamhället förr i tiden. Just det. Mm. Och idag så gör de flesta det på midsommar. Vad är tricket? Mm. Liksom, hur går det till? Jag är verkligen inte bra på det här. Ja. Det bästa är ju att börja med någonting som man har en bra stomme. Mm. Då brukar vi ta ståltrådar som ligger lite bra i handen. Och sen så använder vi någonting som kallas för floratejp. Mm. Där vi snurrar det runt. Så att floratejp är någonting som är lite klibbigt. Mm. Vilket gör att blommorna fastnar mycket lättare. Så då brukar vi snurra det så här. Så då är det ett litet klibbtrick? Ett litet klibbtrick är det. Har ni använt er av det också? Ja. Om man ser här en botten. Ja, just det. Man ser botten där. Där har den där klibbtricket. Jag har det inte på mig. Nej. Jo, du har det, men det kanske inte syns. Men Hedda, du har ändå lyckats väldigt bra. Okej, så det är grunden. Det är och sen grunden. Då, vilken typ av blommor ska man använda? Man ska ju helst använda blommor som är hållbara, helt enkelt. Men sen kan du ta vilket du vill. Ja. Det ska räcka för en dag, helt enkelt. Ja. Men, och sen så brukar man göra som små buketter. Och jag har valt murgröne. Mm. För att det är ju lite gotländska landskapsblommen. Mm. Och sen så gör man som små söta buketter så här bara. Det är inte så krångligt. Ja, men så det är tricket att du gör små buketter. Ni får gärna fortsätta där om inte ni är klara. Jag är väldigt nyfiken att du ska bli klar med den. Jag tittar på här nu och lär mig. Så att förhoppningsvis nästa år ska inte mina barn behöva gå till grannen. För så är det nu. Så får hjälpa till. Nu kommer vi här med kransarna. Är det den rätta storleken detta som vi har eller? Det beror ju på hur stor majstången är. Ja, men jag tror det kommer den här passa. Kommer att bli jättefint. Det kommer passa bra. Ja. Ja. Då kör vi en per sida är det som gäller då. Ja. Ja, då ställer man det bara helt enkelt på här och sen så knyter man på den sen efter det. Hur går det, Eivor? Ja, men du vet att jag har fått hjälp. Du har fått hjälp, ja. Det är bra att vi hjälper. Jag delegerar, jag tycker det behöver man. Ja. Ja, men jag har många pojkar runt omkring mig, ser du? Ja, det är väldigt man ska drömma om dem när man har plockat 7 sorters blommor. Ja, det här med 7 sorters blommor också, ja. Då ska man drömma om sin tilltänkta, den man ska gifta sig med. Finns det någon het i den här gruppen som du skulle kunna tänka dig? Inga kommentarer. Jaså, är det så alltså? Då reser vi den. 1, 2, 3! Och där åkte den ner också, inga fingrar i kläm där. Fantastiskt bra. Stången är rest och under den här ska vi dansa lite senare i programmet. Det känns skönt nu. Hur är det med blodviterna? Ja, det ser du själv. Du överlever. Nu är det skönt alltså. Ja, tack. Ja. Toppen. Visst blir den fin? Jättefin. Ja. Liten om behändig. Liten? Liten om behändig. Jag tycker den är stor, ja. Ja, det var hjälpen. Du har sett värre. Ja. Vi gjorde ett bra jobb. Tack så mycket för hjälpen, Ivo. Jättebra. Och lycka till med kontaktannonserna. Det här kommer vara den finaste krans jag någonsin har haft på mig. Jag har försökt lite med björkris en gång. Men... Ska jag hjälpa dig? Ja, tack. Sitter den bra? Ja, den sitter bra. Mm. Då måste jag fråga, blev det bra? Ja, jättebra. Tycker du också det? Ja. Ah. Jag känner mig jättefin. Tack så mycket. Tack själv. Det såg ju lätt ut det där, när du gjorde det i alla fall. Men kanske har jag snappat upp någonting till nästa år. Känner mig fin, som en midsommarbrud. Nu ska vi få höra något jag längtat efter i alla fall. Det är dags för Eric Gaddo, Do You Believe In Me? She was working every day down the street, selling flowers, pretending she was blind. So I said, won't you please believe me instead of running round and stop laughing all the time. She was 5'4" and lovely as she walked into my room and said, so this is where you stay. But when I tried to tell her about these lonely walls, there was nothing I could say. Do you believe in me? I'm yours. To see, I'll be behind you any day and anywhere. The rain had to come, and it got to me as well. But when you're losing what you came for in the first place, it gets rough. Believe me, I can tell.
So I slipped into my lonely room, saying to myself, it doesn't matter if I fall. No, it don't. But then I heard some noises at my door, and far away there was somebody who called. Do you believe in me? I'm yours, you're mine. And though you refuse to see, I'll be behind you. Do you believe in me? Come on, ain't it funny now? Come on, say oh yeah. Come on, ain't it funny now? Ain't it funny now? Do you want to find? Do you want to? I'll be hearing you someday saying, but do you want my love? But do you want my love? She was working every day down the street, selling flowers, pretending she was blind, oh blind, oh blind, blind. So I said, won't you please believe me instead of running round and stop laughing all the time. Do you believe in me? I'm yours, sure mine. And though you refuse to see, I'll be behind you. Do you believe in me? I'm yours, sure. You're mine, you're mine, you're mine. And though you refuse to see, I'll be behind you. Tack så mycket, Erik Gadd. Vad härligt, vi diggade med alla vid bordet här. Att ta på sig en midsommarkrans, slå sig ner i det gröna och äta sill, det tar vi för givet. Vi gör så på midsommar varje år. Men hur ser man egentligen på det här om man inte är född in i den här kulturen? A holiday devoted to eating, drinking, dancing and assorted pagan rituals. Swedish midsommar is second only in significance to Christmas. This is a guide to making the most of it. First, buy everything in the starter kit. Remember, here everyone brings their own drinks. Make sure you get to the state-owned off-license in plenty of time, just in case you're whisked off to an island somewhere. This is downtown Stockholm on Midsummer's Eve. If you can't bear the silence or being on your own, stay away from the city. Midsummer is supposed to be celebrated in the countryside surrounded by birch trees, fields and water. The first thing you have to do is to make your own midsummer garland. Avoid the kitchen at all costs. Some unfortunate soul always gets stuck scrubbing the potatoes. At midsummer, the sun never completely sets. This is the longest day of the year. From now on, it only gets darker. But there will be a baby boom to brighten up March. I det här huset bor Stephen Chadwick med familj. För ett år sedan så flyttade han från 12 miljoner staden London hit till Gotland. Och vi ska nu kolla vad han vet om den svenska traditionen midsommar. Steven, bor han verkligen här alltså? Hallå? Hej Steven! Hej Erik, välkommen! Trevligt, du finns på riktigt alltså? Ja. Yeah. Ja, you're for real. Yes, ja, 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 yeah. Vilka är det här? Okej, det är min sambo Mariah. Hej. Hej. Och min son Arnold. Och Hannelore. From Hamburg. From Hamburg. Yeah. Yes. Hello. Yes. Do you speak Swedish? No. Steven, men du pratar svenska ganska bra. Ja, en lite svenska, ja. Ja, jag kan. Du är mycket bra för så här. Du har bott här i ett år. Ett år, ja. Ja. Och hela familjen. Hela familjen, ja. Min sambo har en jobb här i Gotland, så vi flyttade här från London. Från London? Från London, ja. Från central London till Ekeby. Ja. Är det någon skillnad på London och Ekeby? Nej, det är samma. Det är samma? Ja, okay. Finns det något kaffe eller någonting? Tack så mycket.
Har ni tänkt på någonting med oss svenskar som ni tycker är konstigt och hur vi är som människor och sådär? Konstigt? Ja, sill. Sill? Sill för mig är lite konstigt. Sillströmming. Ja. Det är konstigt också. Ja, det är konstigt, ja. Okej, ska vi gå runt och titta lite på så man får en husesyn här hos er? Och se lite vad ni har för något i trädgården och så. Steven, när fick du komma i kontakt med midsommar första gången? När vi har semester i Sverige på fastland. Vi har sett midsommarstångar. Ja. Här och här. Och så, oh, vad är det? Vad är det? Men det här att vuxna människor klär ut sig till grodor och hoppar runt en stång. Kuakaka, kuakaka. Är det normalt tycker ni? Ah, det är roligt om man har barn. Det var ganska många barn där. Det var lite konstigt, men det var roligt. Dansade ni också? Ja, absolut. Ja. Kan du några svenska midsommarlåtar? Ja, jag minns att jag spelar trumpet. Trumpet? Trumpet, ja. Jag vet smågrudorna. Kan du det? Ja, jag kan. Skulle du kunna spela den för oss? Ja, ja. Kan du det? Ja. Det är ju fantastiskt. Då hämtar vi trumpeten. Ja. Steven Chadwick alltså, och små grodorna på trumpet, Erik. Vad säger du? Ja, men det kändes väldigt naturligt tycker jag. Ja? Det är inte, alltså, den där typen av melodi, det känns liksom som... Ja, det skulle man kunna höra med blåsorkester. Det kändes alldeles korrekt, ja? Tycker jag. Han hade full koll på den, små grodorna. Men du, Lars Krutoff, historiker, du är så välkommen hit. Tack. Jag har så många frågor som du ska få svara på. Och den första är ju, alltså, varför dansar vi runt en midsommarstång och låtsas att vi är... just grodor. Det är ju intressant, för det där är ju från början en fransk sång. Löksången som man sjöng i den franska armén alltså. Och så gjorde engelsmännen, som ju var svurna fiender till fransmännen, gjorde en parodi på den här sången som blev grådsången eftersom fransoserna då var grådor. Mm-hmm. Och där från engelsmännens översättning så tror vi att den har spridits i Sverige, men vi vet inte riktigt hur. Vi kan konstatera att vi sjunger små grodor, och det är egentligen ganska konstigt. Men riktigt hur den har kommit till Sverige från Frankrike och England, det vet vi inte. Ja, men den lever kvar? Den lever kvar, ja. Sånt som vi tror är så svenskt. Ja, så är det med de mesta traditionerna. Men vi dansar som små grodor. Gör du det på midsommar också? Alltså det är ju inte ofta. Jag vet att mina minnen var ju att man låg liksom och gömde sig och försökte slippa vara med så här när man var en liten grabb liksom. Och så låg man och väntade på att det roliga skulle börja liksom. Bli av med det där på vänster. Löjliga hoppandet liksom. Men så att, ja, men några gånger har jag väl varit uppe liksom. Ja, du har kört små grodor. Men jag vet, hur är rörelsen? Jag var nog likadan som du. Jag tyckte också det var jobbigt och höll mig undan. Så att vi... låg ett tröck någonstans. Ja, men vi ska få öva sen, så ska vi dansa små grodorna. Men så här då, midsommar. Vi firar midsommar, vi gör det varje år. Men hur länge har vi firat midsommar i Sverige? Midsommar har ju hängt med säkert länge, men sen har ju traditionen förändrats efterhand. Vi kan konstatera att midsommarstången, det att vi reser en midsommarstång, kommer förmodligen från Tyskland från början, och det kommer hit under medeltiden. En del kanske stammar från det hedniska, att vi har firat midsommar och så vidare. Och sen har det tillkommit till exempel att man hoppar som en gråda och så vidare. Saker och ting har tillkommit efterhand kan man säga. Mm. Så midsommar är väl egentligen en blandtradition med olika delar från olika håll. Mm. Någonting som väldigt, väldigt många svenskar verkar uppskatta. Absolut, det är ju roligt. Mm. Men du är ju ingen liten grabb längre. Alltså, inte riktigt i alla fall. Nu när du är lite större, firar du traditionell midsommar då? Alltså maten är ändå liksom, det blir det. Det är för att det är på något sätt det är en mat som jag älskar och försöker få varje tillfälle att käka liksom. Finns det sill? Finns det? Alltså det, så, för, jag vet inte varför, jag är så otroligt förtjust i den maten bara. Så att när det påminner ju jättemycket om det man äter på julen och alltihopa. Men det blir lite så här,
ja, nu får man chansen att käka sill. Alltså på något sätt, jag älskar den maten. Så det blir väldigt traditionellt matmässigt. Sen kan jag ju inte skryta med att vi lövar någonting eller gör några stänger eller sådär. Vi är ju i stan också. Ja. Vi bor ju i stan. Men verkligen sitta ute på gården och, liksom och käka sill, verkligen. Ja. Du bor inne på fastlandet nu. Du ska få prata mer om ditt Gotland alldeles strax. Men jag undrar om du, Lars, firar du traditionell midsommar? Vi har ju inte någon midsommarstång eller så där, men jag firar med familjen oftast på Fårö där min fars släkt kommer ifrån. Och självklart äter vi sill och dricker nubbe och så. Så det är nog mest centrerat till maten där också. Samlas med familjen och ha trevligt och äta god mat. Ja, men vad intressant. Så att två av två här har ingen midsommarstång? Nej, får man nog erkänna. Vad härligt att du ska få dansa lite om en stund då. Men något annat då, apropå traditioner. Det är ju omgärdat av traditioner den här högtiden. Alltså man ska plocka 7 sorters blommor. Helst ska man gå baklänges hem. Det hade jag missat. Det har jag inte gjort. Lägga blommorna under kudden och så ska man drömma om den man ska gifta sig med. Var kommer det ifrån? Alltså överhuvudtaget växtlighet och så under midsommar ansågs ha en väldigt stark kraft på olika vis. Man kunde använda den här växtligheten, det man lövade så att säga, kunde man använda senare till julbad eller till medicin eller till foder till djuren. Det ansågs vara nyttigt på olika vis. Och andra traditioner berättar att de här krafterna kunde vara så starka. Pioner till exempel var så pass farliga under midsommar så man satte pappersstrutar på dem. Därför man ansåg att man kunde få kräfta om man doftade på pioner på midsommar. Så det har ju säkert att göra med det här trolska kring midsommar och det här med växternas kraft under midsommar. För det kanske man kan lättare förstå. Det är den här tiden som allting tar fart och det finns kraft i det. Men Erik, ja, du bor på fastlandet, men du är ju uppväxt här. Ja, var? Det. Jättenära. Alldeles innanför den där porten så finns det ett hus som har en fontän. Och där bodde jag när jag var liten. Så det är på Strandgatan, alldeles här bakom. Så jag har ju sprungit här supermycket i Almedalen. Det var ju min lekplats det här. Det här var din lekplats? Ja. Vad gjorde ni då? Ja, vad fasen, röda vita rosen och allt det där. Och det är otroligt vilka gömställen man kan hitta längs med murarna och alltihopa. Superspännande, men ja, yes. Vi sprang omkring och gjorde så mycket. Vi hade liksom övre vägar. Man gick på muren och hustak. Så när man gick till plugget, vi tar övre vägen. Så det liksom... Det var inga folk som visste var vi var någonstans, men vi gick liksom hela ovanvåningen. Så att, det var en magisk plats att växa upp på, verkligen. Spännande, det låter liksom Pippi Långstrump, om nu det är det mest spännande, men det låter väldigt spännande. Ja, men det var väldigt spännande. Och det är minnen som är kära för mig, liksom, att minnas när man var... För staden bär på så mycket magi i den åldern som man tycker att det är sånt är spännande. Liksom. Och vad betyder Gotland och Visby för dig nu? Du är här rätt ofta, eller hur? Ja, det betyder mer och mer. Jag reser hit mer och mer. Jag tycker väldigt mycket om att vara här. Och just det här med... Jag märker liksom vilka städer jag väljer att resa till. San Sebastian, Palma, Barcelona. Just städer med en havslinje. Mm. Jag kom på det alldeles nyligen. Det är alltid det jag gillar bäst. Mm. Och det är en plats som jag... Jag älskar verkligen att vara i en stad och så har havet precis vid sig. Det finns inget bättre. Nej. Undrar hur mycket som kommer ifrån där man har växt upp. Hur mycket den drivet är. Vad tror du, Lars? Sen kan man tänka sig att många av er som tittar där hemma också har... Det är många som har en relation till Gotland. Alla har inte sprungit runt på ringmuren och växt upp här. Men många har en relation till Gotland just. Ja. Hur kommer det sig, tror du, förutom att... Ni ser, det är magiskt vackert just nu. Kommer sig väl av att det är ju ett riktigt så här turistparadis. Och många har ju varit här någon gång på skolresa eller liknande. Så där. Så att, och många som kommer till Gotlands museum och träffar oss, de säger ju ofta att det känns som att komma till ett annat land. Och så där. Det är väl det att det är något exotiskt som ändå ligger inom Sveriges gränser. Mm. En ö med dess isolering som det blir och så vidare. Det blir något speciellt. Jag är jättenyfiken på, båda ni har hjärtat här och har tagit er runt den här ön många gånger.
Kan ni ge oss några favoritplatser, Erik? En favoritplats som jag har, det heter väl Söderhälla. Strax innan Kneippin så finns det så här, från ett militärområde som är nedlagt, att man bara kan gå ner för branta trappor, ner för klinten där och komma ner till en strand. Det är ju som kritvita stenar. Men det är en magisk plats. För jag vet, när jag tar bilder därifrån så tror folk att det är från Cypern. Mm. Liksom. Och en speciell strand, och dit har jag alltid gillat att ta mig och bara... Nu börjar den hittas mer och mer. Ja. Den har ju varit, förr var man lite mer i fred där, men det är fortfarande väldigt speciellt. Och efter ikväll, Erik, så kommer väldigt många fler hitta dit. Men det var ett jättehärligt tips. Ja. Ja, men vad härligt. Det är ett ställe. Kan du kontra med något också som är? När man lämnar havet också och reser in i landet. Mm. Det finns en fantastisk lämning precis på mellersta Gotland i Roma. Mm. Av en gammal cisterciensk klosteruin. Fantastiskt vacker plats, Roma kungsgård. Mm. Med en 1700-tals kungsgård och klosterruinen och väldigt så där härlig grönska att gå och promenera. Det är favorittillhåll att gå med hundarna och promenera. Ja. Härligt, vilka sköna tips, lite halvhemliga tills nu då, i alla fall. Tack för nu, Lars, du har gett en massa svar, du ska få ge fler svar om en stund. Och du ska sjunga för oss igen, vad får vi höra nu? Nu kör My Personality. Ja, ja, men varsågod igen då, Erik. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, it's just who I'm gonna be. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, it's just who I'm gonna be. No more will I keep on listening. A voice is telling me how I should be. And I'm not gonna keep on whispering. When I feel I have a need to speak, yes, I'm starting to see clearly. In fact, I just don't give a damn no more. Yeah. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, this is who I'm gonna be. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, this is who I'm gonna be. No more rules and regulations. If I'm bragging, well, I guess that's me. And so what, I have no patience. I'm still not giving up my dreams. Yes, I'm starting to see clearly. In fact, I just don't give a damn no more. Yeah! Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, this is who I'm gonna be. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, this is who I'm gonna be. No more will I keep on listening. Voice is telling me how I should be. I'm just not gonna keep on worrying. No more worries when I have a power to live. When I have a power to live. Yes, I'm starting to see clearly. In fact, I just don't give a damn no more. Personality. Say what you want about me, this is who I'm gonna be. Baby, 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 it's my personality. Say what you want about me, this is who I'm gonna be. Tack så mycket igen, Erik, som spelar på riktig hemmaplan, uppväxt bara ett stenkast här bakom oss. Härlig musik. Vår andra Erik, han är ute på uppdrag. Han har nämligen träffat nyblivna svenskar under medborgarceremonin. Jag har bott här i 7 år. Ja. Det är snart 8. Vad tycker du om den här medborgarskapsceremonin som precis har varit här? Det här är någonting stort man kan få i sitt liv. Ja, det är stort, ja. Eller? Mm, det är det. Var du nervös innan? Ja, det gör man. Det var du? Ja, man börjar tänka hur man ska
stå framför publiken, men det... Ja, det gick bra va? Det gick bra. Jag såg dig på scen nämligen, det såg väldigt bra ut. Ja. Ja. Känner ni er som riktiga svenskar nu eller? Ja. Det gör ni. Kommer ni fira midsommar också då eller? Ja. Kommer ni dansa små grodorna kring midsommarstången? Den här koakaka koakaka, kommer ni göra det? Kanske. Eller är det en lite... Barnsjö. Den som gör dig glad, jag vill vara den som gör... Nu när du blivit medborgare, hur känns det då? Ja, det känns jättebra eftersom vi har blivit som svenskar. Ja. Känner du dig mer svensk nu än vad du gjorde för kanske en timme sedan? Ja. Det gör du? Hur känns det nu då när du är svensk medborgare? Det känns bra. Ja. Har du längtat efter det länge? Ja. Har du gjort det? Men vad är det bästa med att vara svensk medborgare tycker du? Att man har något land som kan skydda dig eller något sånt. Ja, och det har du inte haft innan eller? Nej. För döden har alltid kvar som en sista lekkamrat. Kommer ni dansa runt midsommarstången? Nej, inte dansa. Bara lyssna på musiken. Jag vill vara den som gör dig glad. Jag vill vara den som gör dig glad. Jag vill vara den som gör dig glad. Jag ska fira, jag ska vara med mina nära och kära. Äta gott och dricka lite gott också. Vad blir det för mat? Ja, det blir lite blandat då. Ja. Potatisgratäng kanske? Potatisgratäng och fisk. Sill och sånt också? Ja, sill och sånt också. Gillar du sill eller? Ja, det gör jag. Och stort grattis till medborgarskapet. Tack så mycket. Tack själv. Mm. Ska vi ta en kram med? Jo, absolut. Jag känner mig lite. Ja, men det är fint. Nya svenskar som väljer att bosätta sig här på Gotland. På ditt Gotland, på din ö, Babben. Ja, på min ö. Ja, förstår du dem, valet? Ja, det gör jag. Jag tror att det här är ett bra ställe att bo på om man kommer ny till Sverige. Det finns väldigt fin miljö här. Det behövs folk här. Det finns en vision att man ska försöka få hit och också öka de inhemska så att säga. Så att det ska bli 60 000 invånare på Gotland. Det är något sådant här mål man har satt, men det är en liten bit ifrån. Så bring on! Ja. Du är uppväxt på ön, men utanför Visby. Ja, och det hållet. Det hållet. Ja, ungefär 1,7 mil. Mm. Dalen. Ja. Ja, där har jag växt upp. Hur var det då? Det var lugnt. Mm. Väldigt lugnt. Det var mycket så här mjölkbord och stå och hänga vid stora eken och vänta på att livet skulle börja. Mm. Men också väldigt mycket bus och kul. Vi var lite så här tjejlig som höll ihop och hittade på. Så vi tog oss ganska ofta till Roma som var lite större då. Mm. Där fanns det mycket spännande killar som man kunde bli ihop med. Ja, lite så. Ja, så hade vi det. Men först Roma, men sen Visby då. Var det storstan? Storstan, alltså när jag växte upp var jag inte så ofta i stan. Vi säger bara stan här på Gotland då. Mm. Utan ja, man åkte in kanske och handlade julklappar och sådär. Så jag hade egentligen inte varit så mycket i stan när jag flyttade hit. Jag flyttade hit när jag började ettan på gymnasiet då. Utan då ja, var det rätt nytt allting. För vi höll oss där ute kring Dalum och Roma. Jag gjorde det i alla fall. Ja. Men sen flyttade du inte till Visby för att plugga? Ja, precis. Jag gick gymnasiet här. Och sen var jag kvar ett par år här och jobbade. Jag hade ingen lust att plugga vidare. Jag var jätteskoltrött. Mm. Men sen sökte jag och kom in på scenskolan. Och sen blev det Stockholm. Så att då var det nästa kliv i storlek. Ja, men alltså, du bor ju i Stockholm. Men hur ofta är du hemma? För det här är fortfarande hemma. Jag bor i Solna. Det är ju egen stad, så det är lite noga. Mm. Hur ofta är jag hemma? Jag är aldrig här i augusti. Runt medeltidsveckan, det är de bästa veckorna på det tycker jag, lite lugnare så. Sen är ofta på påsk och sen blir det ju ibland fira jul på Gotland. Mm. Det blir ofta några jobb sådär och då passar man på att kanske ta en extra dag och träffa lite kompisar. Och i höst ska jag faktiskt bo här en och en halv månad och jobba på teatern. Mm. Hur känns det då? Skitskönt ska det bli, det ska bli jättemysigt. Mm.
Midsommar är ju väldigt speciellt för många och liksom startskottet in i sommaren. Mm. Vad betyder midsommar för dig? Det är lite tomt när du säger så, för att jag har aldrig riktigt sådär kom överens med midsommar och fira. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. När jag var yngre, då fick jag stå och spela fiol på midsommar med musikskolan. Ja, hur var det då? Det svängde inte så där. Du vet, vi var ju så här musikskoleelever och så satte pensionärer på bänkarna framför. Mm. Så att det var ingen dans eller sådär. Men sen när jag blev äldre så... Alltså jag tycker att de minnen jag har, det är antingen att de vuxna blir väldigt, väldigt berusade och att man känner lite ansvar för barnen, att det är lite nästan läskigt. Eller också att man sitter som en gång när vi firade här på Gotland, var jag hembjuden till mina kompisar, de har så här traditionellt som aldrig vi hade hemma då. Och då skulle man sitta ute, det är tydligen någon lag på det, man ska sitta ute och det var 80 grader och det helregnade. Då flyttade vi in under något tak i alla fall. Vi satt i solsäckar. För det var liksom inte tal att gå in. Och då känner man så här, men du, alltså, vad är det? Did I ever care? And now I am sorry. Cause those questions should not even be there. Na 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 It's returning to me, and so I best believe that summer is here. I'm learning to fly, I'm finding my way back to your home, to your home, to your home. Vi befinner oss i Kungshamn på västkusten och i det här huset så bor en person som har satt smak på den svenska midsommartraditionen och vi ska nu äntligen få träffa henne. Erik heter jag. Ja, jag heter Kerstin. Ja, vad trevligt att träffa. Men du heter inte bara Kerstin, för du har ju också smeknamn, Kerstin. Vad är det för smeknamn? Ja, det är Frusil. Frusil? Är det för att du är gift med en sill? Nej, det är det inte. Jag är gift med en sill- och räkfiskare, men alltså, det är inte därför jag har fått namnet. Du, jag skulle behöva lite hjälp av dig, Kerstin, för att vi ska ha lite rätter och ta med oss till midsommarfirandet på Gotland. Ja, vi kan väl försöka. Schysst. Tack, Kerstin. Välkomna. Vad är det första vi ska göra idag, Kerstin? Nu ska vi göra en mattistårta. Jaha. Så du får hjälpa mig med det. Vad behöver man till den? Ja, vi ska ha lite carving och smör. Och så ska man lägga det i botten på en form. Och sen hackar vi sill och blandar med grädsle. Ja, det här är för mycket för mig. Jag klarar. Vi får ta det steg för steg. Ja. Kan du hacka lök? På mitt sätt. Ja. Men titta hur fint det är. Ja, det är jättefint. Och så ska vi ha grädslök. Då går man alltså från den här löken till att fråga, har du bättre smaklökar än vanliga människor, Kerstin? Den här är klar för gräddning, så att säga. Nej, den ska inte gräddas. Det här är klart. Det är därför det är så enkelt. Och sen så tänkte jag att det ska ligga i denna formen. Eller du kanske vill lägga på förresten. Nu ser du besviken. Ja, jag tyckte att de var lite chockade, tyckte jag. Jag tyckte du var så duktig. Men, tycker du det? Ja, jag tycker. Men du, då delar du dem. De är ju väldigt tunna på ena sidan. Är det färdigt nu, tycker du? Ja, den är färdig. Så står den till sig imorgon. Det är dags för rätt nummer två. Kommer detta bli en västinginläggning? Alltså jag tänker att det blir smakmässigt då, inte... Västing. Jag menar, vadå? Sill och... Det ser trevligt ut. Ska vi dra igång då? Ja, det gör vi. Du börjar med lite svart. Nej, det gör du inte. Nu tycker jag pratar för mycket och jobbar för lite. Nu ska vi lägga i lite. Nu hjälper jag att lägga i här. Ja, det går för sakta helt enkelt, tycker du.
Varför ska du göra så? Då smakar vi nu. Har du redan smakat? Mm. Jag är ju alltid så. Du ja. Först, för du är experten. Ja, men jag tycker detta är jättegott. Ja, det är det. Ja. Vi har nu 2 stycken rätter att ta med oss till midsommarbordet. Och tack så jättemycket för all hjälp, fru Sil. Tack så mycket själv. Vi har matjessillstårtan och vi har fru Sils flädersill att ta med. Ja, där fick han lära sig ett och annat, Erik Thorssell. Välkommen hit, fru Sil. Ja, tack, tack. Får jag kalla dig det? Ja, det är väl helt okej. Okay. Ja, men du heter Kerstin egentligen. Ja, det gör jag. Ja. Men då undrar jag, hur kommer det sig att du har fått smeknamnet fru Sil? Ja, du vet att det var så... Jag jobbar väldigt mycket med sill och det blev väldigt mycket fokus på det i media. Och så var det en liten kul grej att det var någon som sa på jobbet att du måste ju ha ett namn, du kan inte heta Kerstin. Och ja, jag jobbar ju med sill, men hur jag fick fru Sil, det är lite svårt. Nej, men det är väldigt fint och du är ensam i Sverige om det. Ja. Ja, men det blev lite en kul grej och sen blev det bara vedertaget att jag skulle kalla så. Ja, ja du vet ju hur det är. Det är ditt artistnamn helt enkelt. Ja, fru Sil och Babben, det känns fint att ha er båda här som gäster. Tack. Ja. Tack. Men jag undrar, hur kommer det sig den här passionen för just sill? Ja, den kom ju med tiden. Alltså, jag har ju tyckt om mat alltid. Och sedan så när jag hamnar på ett sillföretag så blir det ju att jag kom in på sill. Och jobbar mycket med det. Och det, då fick jag så fantastiska idéer om att man kan faktiskt göra väldigt mycket av sill. Smaksätta med så mycket olika kryddor och grönsaker och frukt och bär. Så det var ju som man inte har tänkt på förut. Och, det var, och då har jag känt att det här är ju jätteroligt. Och det kom du på. Och hur mycket av dina tankar har du förverkligat? Ja, rätt många. Rätt många. Men det finns mycket kvar. I provkök då? Ja, ja. Produktutvecklare. Ja. Okay. Till fem olika sillsmaker. Ja. Ja. Okay. Men så om tittarna där hemma eller jag äter en fantastisk senapssill, då är det du som har smakat av den och sagt ja. Den check på den. Men det är konsumenterna också som säger vad de vill ha. Ja. Ja, så de vill inte att vi ändrar på den, utan den ska vara som den alltid har varit. Så. Då är du verkligen värd ett artistnamn som fru Sil. Ja. Det förstår vi nu. Men du, hur länge har vi ätit inlagd sill i Sverige? Ja, alltså sill är ju, har vi ätit urminnes tider. Men det var saltsill. Mm. Och det var ju fattigmanskost ju. Men sen blir det ju det att man börjar krydda. Mm. Och då börjar man med anjovis, en liten spatt och sätter en liten sill. Och då när kryddorna kom till Norden, för det var ju inte givet att kryddorna kom hit heller. Nej. Och när de började komma hit så kryddar man in anjovis. Och sedan kom kryddsill. Det är, man kryddar in den med socker och salt och lite kryddor. Och sandel som är, gav den här röda färgen, den krydda. Mm. Men idag kan man inte använda det, utan det är något annat trä som man använder som heter redwood, för att det är miljöhotat det här trädet, så att men färgen är väl unik för matjes och kryddsill. Ja. Alltså matjesill, varför är det just matjesill som förknippas med midsommar? Ja, alltså matjessill kommer egentligen matjesherring från Holland, och det är en helt annan typ av sill, eller inte sill utan smak får jag säga. Man fiskar den på maj-juni och saltar in den och lite kryddor. Mm. Men vi tar ju vår på hösten och bereder den då på hösten och sen får den ligga och mogna i flera månader. Mm. Sen tar man den fram på våren och så är den färdig, lägger man in den och så. Och då tror jag att den är färdig till midsommar och då har det blivit att man har haft den till midsommar. Men det är inte så gammal tradition egentligen. Nej, hur gammal vet du? Ja, är 60, början av 60-talet som matjessill kom till. Mm. Den vi kallar matjessill i Sverige och Norden då. Ja. Men kryddsill som man gör matjessill, den har varit tidigare och då gjorde man ju gaffelbitar och skivsill. Mm. Så att, nej, det är inte, sillen är inte så gammal utifrån det vi ser nu. Nej. Ta på hyllorna. Sill, vi hörde Erik Gadd förut att han bara längtar till midsommar för sillen. Han vill äta sill hela tiden. Det finns ju dem och det finns någon väldigt nära här som inte tycker om sill. Och det är helt okej. Okay. vad tänker du när de pratar om sill här? Jag blir inte så sugen, men jag är nog fattig, för jag gillar saltsill. Det gör jag faktiskt. Och steka, alltså laka ur lite och steka. Men just det här när det blir för mycket kryddor och man tar på socker också, det blir liksom det här
mishmashet. Jag får mest halsbränna, förlåt. Jag kan hålla med dig, Babben, därför att jag tycker också att om man vattnar ur sin saltsill så blir den jättegod om man gör en inläggning på det. Mm. Men även stek och så. Men, men det är faktiskt mindre och mindre som man tappar konsumenter på det. Det är mindre och mindre som äter det. Mm. Ja, men det är ju mer halvfabrikat idag också, så det är inte konstigt egentligen. För att det är ju flera steg och det har man tid med då. Nej, man har inte det. Nej. Men så här på midsommar då, tänker jag, vissa längtar efter sillen, väldigt många äter sillen. Men om man inte gör det, vad passar då till midsommarbordet, tänker du? Jag kan tänka mig att istället för sill kan man väl ta lite lax, faktiskt. Det finns ju många former av lax, så man kan ju lägga in sin egen lax också. Mm. Rå lax och så lägga in. Men ja, det är väl det jag tycker närmast sill då. Hur låter det då? Ja, det låter jättegott. Rökt laxsillen. Laxfenor tycker jag om. Det är rökta laxfenor, det är en delikatess. Mm. Det finns rätt mycket här på smårökerierna att köpa på sommaren då, när de är riktigt så här färska. Och, det är grejer, eller? Det maten betyder mycket, babben. Maten betyder väldigt mycket. Hur kommer det sig, tror ni, bara när ni tänker efter, att maten är så viktig den här dagen? Det är ju, det är gott och det är, jag vet inte vad jag ska säga. Det man har det i tradition ju, mycket mat i tradition och i olika högtider. Mm. Så betyder ju maten väldigt mycket. Mm. Men varför? Det är väl det. Sen tror jag det går mer mot ett njutningssamhälle också. Vi har ju inte så himla mycket grundläggande problem som tak över huvudet och de flesta av oss har en hygglig inkomst och så vidare. Så det går mer och mer mot ett finsmakarsamhälle. Så nästan satt det på gränsen snart och att man också när man bjuder på middag börjar det bli mer det här lite show-off liksom, att man ska laga Nobelmiddagen från 2008 och liksom bräcka grannarna som hade från 90-talet. Mm. Lite så, tycker jag. Att man ser en trend att det blir liksom mer och mer att bjuder man på middag står man hela dagen och lagar mat och där någonstans börjar jag tycka att det nästan är lite over the top då. Mm. Ja, det är det. Det är lite, jag tycker det är jätteroligt att göra ibland riktiga festmåltider, men inte varenda dag, men det har blivit mycket mer. Ja. Och mycket mer tillbehör och mycket mer kryddor. Och, så fantasin kan ju spela på ett vis. Ja. Så, Bjuder man Erika på middag så är det enkelt. Sill och potatis. Sill. Vi som vill ska i alla fall få smaka det du har med dig lite senare. Silltårta och, vad är det med? Flädersill. Flädersill. Kommer du våga smaka? En lille bit. Bra där. Jag ser fram emot det. Jag börjar faktiskt bli hungrig. Så jag ser fram emot att smaka det. Mm. Vi ska ta oss och sätta oss vid bordet om en liten stund. Men jag hör här borta bakom oss att spelmännen är på gång. Direkter och spelmän bidrar till midsommarkänslan, i alla fall för mig. Erik Torssell, han har gett sig ut på stan här i Visby för att höra med folk vad de har för speciella midsommarminnen. Och dessutom så hoppas jag att han har fixat både nypotatis och jordgubbar, för det saknar vi på bordet som vi ska ta oss an om bara en liten stund. Vilket är ert bästa midsommarminne? Det var förra året. Jag samlade väldigt många goda vänner liksom. Var var ni? Vi var i Stockholm, ute på Ekerö. Hur var det? Det var bra. Ja. Var det någon, var du med där också? Nej, jag var inte med. Varför blev inte han bjuden? Ja, jag vet inte. Varför inte jag bjuden? Det handlar om midsommar, den bästa högtiden vi har i landet. Får jag ställa en fråga om denna högtid? Skulle det kunna funka? Okej, då får ni ha det så jättebra. Har ni någon midsommar i minnet som inte har blivit så lyckad? Alltså det är ju i så fall enbart väderrelaterat. 7 plus grader halv sommar. Har du haft så mycket sol och sånt eller? Nej, det är raka motsatt. Ja, okay, alltså. Ganska säkert. Ja, okay. Får jag fråga dig om midsommar bara? Känner du till, har du hört om midsommar någon gång? Vår gardin
Den börjar svagt där solen strömmer. Vilken är din favorit mat på midsommar? Långt bakom ditt öga svinner natten. Hur har vi det med gräddfilen? Den är god. Ja. Den är lite rödlök och sådär. Ja, den förtjänar sin plats på midsommar. Ja, absolut, absolut. Jag ser hur små ler. Janssons förresten. Janssons? Ja. Äter ni det på midsommar också? Ja, jo då. I min familj äter vi Jans för alla högtider. Alltså, men du tröttnar inte på det då? Aldrig. Men du, jag ger dig min mat. Är det sill? Det är sill, ja. Jag trodde nästan det. Fantastiskt. Tack så mycket. En sill, jordgubbar eller nypotatis? Jordgubbar. Ja. Det är gott. Och glass. Och glass också. Ja. Jordgubbar. Jordgubbar? Ja. Det är inte mat. För vi markens sånger som ett rastlöst barn om våren. Nu har vi handlat allt vi behöver för midsommarbordet. Vi har nypotatis, gräslök, gräddfil och det som jag tycker är godast på midsommar, nämligen jordgubbar här ifrån Gotland. Sill, det behöver jag inte köpa för vi har ju med oss fru Sill i studion. Allt det där jag aldrig ger dig, men du, jag ger dig min morgon, jag ger dig min dag. Ja, men vi börjar hugga in här och jag tycker du ska få... Du skulle smaka lite av Frusils fläder. Ja. Smakar den i alla fall? Mm, jag ska absolut smaka den. Vi har konstaterat att det skiljer sig väldigt mycket mellan er två. Ni är du ingen sill? Mm. Nej. Men det gör ju ingenting för vi är ju inte gifta. Nej. Varsågod, flera sill. Men vi är ju släkt, sa din mamma. Ja, det min mamma har lyckats ta sig fram och berätta det. Ja, hon bonde sig iväg. Ja, det är en lång väg. Ja, så här... Ej kusin. Ja, men ni är släkt. Ja, på Gotland säger man ju A, B, C och D kusin. Så, istället för tre mening och sånt. Så att, det är väl någonstans där. Ej ja, men vad kusin. Fint. Ja, det är fint att ses på släktmiddag så här. Ja. Kul att vi fick komma. Ja, så vi bjuder. Ni kan servera lite mer. Vi måste ju prova silltårtan som du bidrog så stort med. Det är ju alltså det första jag har lagat i sillväg egentligen i hela mitt liv. Så det är ju väldigt stort. Är du snäll och servera? Jag serverar lite. Nu blev det inte så fint som jag tänkte. Oh, tack, tack. Och jag vet att fru Sill här bredvid mig är väldigt besviken på mig nu att det håller ihop bättre här silltårtan. Vill du ha lite babben? Nej, tack. Nej, vi bra. Hoppar det där. Ja. Vi vet vi vill ha. Det är både gluten och sill. Ja. Då hoppar vi det. Men Lars, du ska ha en rejäl bit. Ja, jag behöver lite sill. Ja. Silltårta. Fanns det silltårta? Ja, det vill jag fråga också. Ja. Silltårta, har det varit, är det något som har funnits länge? Det är bara att man har... Har man buffé? Sillbuffé eller... Sillbuffé? Är du sugen? Man gillar sill alltså. Worst case scenario. Du vet, jag kommer på buffé, men det är bara sill. Ja, sommarbuffé så kan man göra en special som vi har gjort med silltårta. Ja. Egentligen allt det här som vi äter på midsommarbordet är ju inte så gammalt som vi tänker oss. Färsk potatis kommer ju precis i slutet av 1800-talet därför att förr i tiden var det så att färsk potatis låg kvar i marken så länge som möjligt och man visste att man hade stora förråd genom att använda fjolårets potatis vid högtider. Så det där är ju någonting som stammar från precis i slutet av 1800-talet. Mm. Det är egentligen det enda som är riktigt traditionellt. Det är filbunke, fil. Mm. Därför att det är vid den här tiden som korna börjar mjölka och man kan använda mejeriprodukterna. Och sen är det detta här med sill och snaps så hör ju till. För de gifter sig med varandra, de här kryddsnapsarna. Som fångar upp de här smakerna. Som är, så det är ju därför det här är ett begrepp. Sill och snaps. De hör ihop. De hör ihop, det är lite... Passar bra. Och så en sång till där alla alltid är otakt. Ja, men alla kan ju inte sjunga, så man behöver ju inte sjunga. Man kan ta snapsen ändå. Men den fädersillen där som du hade med dig, den är special. Den vill jag smaka. Fläder. Kan du berätta vad du har i den? Lite snabbt bara så vi vet. Fläder och så är det citron. Ja. Och sen tog vi grönpeppar. Då skickar jag den här så får man ta själv. Och så rosépeppar och så lite salladslök för att färga. Det ska se gott ut också. Mm. Du hade ju någon speciell peppar också som var lite... Szechuanpeppar. Ja. Jag talar om den. Den är väldigt... Den låter kinesisk. Ja, och den är väldigt en annorlunda smak. Den är väldigt bra till sill. Tack. Fläder, sill.
passar väldigt bra. Ja. I Sichuan-distriktet så äter man Sichuan-peppar för att bedöva tungan jättemycket. Sen äter du jättemycket stark vanlig chili. Oj, oj, oj. Så att du hjälper till liksom. Okej. Det är därför de tar så mycket stark mat. Ja, jag har varit på en sån 7 rätter som bara blir starkare och starkare. Oj. Men det här är starkt ögonblick om ni tittar på Babben nu som smakar fläderchilen. Okej. Ja, du tar ju bara lök. Jag måste ha lite någonting som bedövar. Jag också. Mm. Inte så pjåkigt för Vasil, verkligen inte. Kudos, han tyckte det var bra. Mm. Jag måste fråga en annan grej. Varför måste man sitta ute hur kallt och blåset det än är? Det är så att det får, att man får bara inte ens föreslå att man ska gå in på midsommar. Fastän det liksom är det så här, man måste säkra tältet med förstärkningar och så. Eller sovsäck som du hade haft. Eller sovsäck, ja. Eller ha lättviktsbo. Vi sitter ute och idag är det lätt. Men en sändning kan man också ha. Ja. Man måste ju sitta ute. Ja, jag måste ha det. Ja, traditionen är ju, det är ju som ni säger, ofta är ju när vi kommer till midsommar så får vi ju inte det där vädret vi hoppas på. Nej, men midsommar, det är ju en tradition som firas mitt. Alltså på sommaren när vädret är som vackrast, och därifrån stammar säkert det här kring att vi ska vara ute på flera ställen i Sverige, bland annat på Gotland. Mm. Om vi ser när Carl von Linné var på Gotland så berättar han att man bygger lövhyddar eller lövsalar som man sitter och äter i, som man då klär med ek, löv och sådär. Mm. Så att det stammar ju säkert från det här gamla att man då ska sitta på det här viset och äta och... Vi är ju alltid så förhoppningsfulla inför vädret varje år. Men är det någon här som någon gång har gått in på midsommar för att det har varit för kallt? Det är så. Ja. Då. Alltså börja ute. Ni får ta lite till, men vi ska ju dansa om en liten stund. Hoppsan. Ja. Så att vi orkar dansa. Men det hör väl till. Vi måste ju dansa bort lite mat, sen kan man fortsätta äta. Okej. Okay. Eller? Smart. If you say so. Lite till, sen ska vi dansa. Det här med midsommar. Vi dansar runt en midsommarstång och låtsas att vi är små grodor. Sitter ute oavsett väder. Idag är det bra. Och så äter vi färgad sill. Allt det där gör vi. Men det är den ljusaste tiden på året och fylld av hopp på något sätt. Ljuset, sommarlovet har vi framför oss. Och en härlig midsommarkväll nu. Tack för att ni var med oss. Glad midsommar på er allihopa. Ska vi dansa? Kom nu! Hej, det var jag igen. Alltså, midsommar är ju rätt härligt. Och jag vill tacka framförallt Gutebälgarna och Gotlands Folkdansgille för att de står här bak och underhåller alla er där hemma. Och man kan fira midsommar precis som man vill. Det är helt okej. Ha det bra. Silly deal.